Det tar ju mycket tid att uppfinna allting, komma på hur allt ska se ut och vart det ska sitta så att allting passar. Sen är det väl bara att jobba på. När man vet hur det ska sitta så är det bara att jobba på. Ja, så satt den. Nu börjar man ju se hur det ska bli. Ja, verkligen. Den ser helt sjuk ut. Välkomna tillbaka till Laga Challenge. Nu kommer vi få se våra deltagare mitt i processen. Har de viljan, kunskapen och tiden som krävs? Det är äntligen dags för etapp 2 av Sveriges bästa bilbyggartävling. Vad gör du för någonting? Ja, vad gör jag för någonting? Det är ett rör som ska gå utanpå bilen så det blir bur utanpå. Utsidan? Ja. Eftersom vi ska ju köra i skogen med den så det måste ju skydda karossen för allt som slår i. Det här var ju lite att klura på hur man ska få till de här bockarna så allting passar, men till slut så brukar man ju få till det ganska bra så att det passar. Det går åt en hel del rör. Här har vi ju lite färdigkapade bitar. Det är ju bara de väsentligaste rören som sitter på plats. Sen ska det ju kryssas emellan allting och förstärkas upp allting. Och samma bak också, så det kommer ju gå åt en hel del. Ja, jag har ju det där och sen har jag 3 6 meters bitar till med rör. Och utanpå kommer det gå åt en del också. Men som man har ju misslyckats med om det skulle vara så med. Ja, det har väl rullat på. Jag har fått en hel del gjort ändå, även fast det inte syns så mycket. Det är ju, bakvagnsinfästningarna sitter ju på plats nu. Det är mycket att räkna ut och måtta och passa in för att få det där att stämma. Och sen golvet har vi kryssat emellan balkarna i golvet. Det är ju rätt mycket jobb med det, även fast det inte syns så mycket utifrån. Och sen har vi börjat bygga fram änden. Det finns ju ingen originalstruktur kvar, så här får man ju hitta på alltihopa. Och det är ju mycket bockande och svetsande för att få till det här. Få alla rör att passa ihop med varandra och hamna där de ska. Jag har redan stött på problem att det här röret nog ligger för tajt emot stötdämparen. Men det är ju lite svårt att flytta det för här kommer ett oljefilter. Så där vet jag inte riktigt hur jag ska göra än. Avståndet här kan vara för tajt, för när axeln flexar sen så är det risk att stötdämparen kommer ta i. Motorn ska ju sitta fast i de här rören är tanken, men jag vågar inte börja med att göra motorfästena innan jag vet ifall jag måste göra om det här röret. Och den här, där är ju hydraulkolven som ska vara till styrningen. Så istället för det här staget så kommer i princip kolven sitta här då med nya PN där. Så det blir som på en truck eller en traktor. Orbitrolstyrning. Och sen faktiskt så originalkylaren från Opel
är ju svårt att hitta någonting i bättre format än den här. Så den kommer ju förhoppningsvis också få plats här. Jag hade ju tänkt att få på en rätt så stor turbo här, men nu ser man ju att det blir väldigt trångt att få plats med någonting. Och samma sak med avgasröret. Jag har skaffat den här ljuddämparen. Det var den minsta jag kunde hitta som är 3 tums. Ja, så jag vet inte riktigt. Den får ju typ... får man ju lura in här någonstans. För jag tror inte jag kommer få plats att ha ett avgassystem som går under bilen, utan det kommer nog få gå ut här i hörnet på skärmen. Och här har vi fått i stolen nu då. Den är fastskruvad i framkant i alla fall. Och det var ju väldigt trångt att få den på plats. Och så är det ju ett fäste på gång för nästa stol där då. Här har jag fått kapa ur i stolen för att den ska passa bredvid växellådan. Så det är den här delen på lådan, de här skruvarna som sticker ut här som tar emot stolen. Och sen är den ju justerbar original med den här som viker framåt och bakåt. Men nu har jag stumsvetsat den här. All originalinredning ska tillbaka in i bilen. Så att den kommer ju se ut så här sen när den är klar. Jag vill att det ska kännas som en originalbil när man kliver in i den. Det finns ju de som har grå inredning. Då är ju allting så här 90-talsgrått istället. Det är ju inte alls snyggt jämfört med det här. Mycket roligare känsla i det här. Det är som att sitta i så här en gammal en soffa i en gillestuga på 70-talet. Jag vet ju inte om inredningen är komplett och allt är i gott skick, så jag får väl kolla på Laga om det finns delar från en gammal Opel där, ifall man behöver något till inredningen. Sånt är inte jättelätt att få tag på nu längre. Här ska det sitta en kardan. Sen. Så måste svarva packboxläge i den där, svarva ordningen medbringare och så bygga en kardan emellan här då. Det är lite kul att den liksom det är så himla tajt under stolen här. I en vanlig bil så sitter ju liksom växellådan oftast under bilen. Här sitter ju växellådan i bilen. Det är just för att jag vill få så plant golv som möjligt under. När man kör i terrängen så vill man inte ha någonting som sticker ner och slår i. Jag vill ju försöka klä in det så att det blir ett tätt golv här inne i bilen. Så det kommer bli trångt. Det kommer det verkligen bli. Men jag tror det går att få till. Man får göra löstagbara plåtar som man får demontera om man behöver ta ut lådan någon gång. Ja, så satt den. Ja, här måste vi renovera bromsarna. För det här ser ju ut att inte vara så gott skick. Det här är en renoverad bromstrumma som jag fick köpa från Nederländerna. För det är inte jättelätt att få tag på grejer till de här axlarna i Sverige. Man ser ju vad biffiga grejer det är. Hur många bultar som håller i navet där. Jag har precis satt dit det här röret. Och nu så ska vi få in ett rör här upp under fönstret. Och sy ihop burröret som kommer där ihop med det här bak. Att göra ett sånt här rör tar väl ungefär en halvtimme kanske. Så det tar ju tid att göra det här. Ja, jag har ju kört på rejält här för att få till allting här bak. Och
kommit på hur jag vill ha det med stötdämparinfästningen. Så det vart så här. Jag testade lite olika varianter och bockade några rör som blev skrotbitar. Men så testade jag lite fram och tillbaka och så här blev det. Men sen ska det ju sys ihop med lite mera, ja, kryssas ihop allting här. Och det ser lite klent ut nu när det inte finns någonting alls. Det tog väl några timmar. Typ ja, att få till stötdämparinfästningen och de här rören tog väl en arbetsdag. Vill du gå åt rör, har du? Ja, nu är alla rör slut. Men imorgon ska jag åka och hämta 24 meter rör till. Ja, sen ska vi fortsätta få till rören på utsidan. Det kommer säkert gå åt mer rör än det som jag hämtar nu. Men det får vi väl se. Jag har fått kapa av bakluckan här. Ja, den var väl typ sådär innan. Men det blir lite jobbigt. Det kommer ju ta i här bak. Om man skulle ha kvar det. Men då fick jag ju flytta över låset. Jag tycker det är en kul detalj att ha kvar originallås. Bättre, känns mer gediget än att ha några huvudsprintar eller sånt där som man brukar ha på racebilar annars. Och så är det ju bra med gasdämpare. Oj då. Snart ingen rost kvar på den här då? Nej, jag har ju kapat bort all rost. Men det är ganska tacksamt, då slipper man laga så mycket. Men du, nu har du ju släppt ner bilen här ju. Så fort jag fick dit stötdämparna på plats så var det bara att sänka ner den. Det var en skön känsla att få se hur den ser ut när den står själv. Ja, jag höll ju på och hissade upp framaxeln och provade hur mycket den kunde flexa så man ser att ingenting tar i. Och som tur var så tog det inte i någonstans. Jag var ju lite orolig för hur det skulle bli med motorfästena fram, men det var lugnt. Så nu har jag byggt motorfästen. Och då kunde jag ju komma fram till vart jag behövde ha det här röret för att fästa in till motorfästet. Ja, så nu sitter ju själva motorfästet på motorn och så har jag gjort en mall här för öronen som blir sen. Så kommer det sitta en sån här bussning i den där sen. Och jag har använt samma bussningar som jag har gjort här till länkarmarna. Smidigt att använda samma överallt och det blir färre reservdelar. Nu vet jag ju vart motorn ska sitta så då kan jag ju börja få till det för att få plats med en turbo här någonstans. Så kommer jag behöva snickra ihop ett grenrör på något sätt. Försöka få plats med allting här. Du, det kommer bli trångt. Ja, gott om plats är det ont om, som man brukar säga. Ja, nu måste vi ju testa att höja upp den här. Så jag får väl gå och knacka på hos min garagegranne och få han att komma hit och hjälpa till. Det är han som har koll på hur de här stötdämparna fungerar. Jag heter David och jag är garagegranne här. Och jag kommer att ta med lite gas här så vi kan fylla på stötdämparna. Så ska vi se om vi får i lite tryck i de här dämparna. Det är jag som har haft dåligt inflytande på honom och inspirerat honom till att börja bygga den här. Så jag har lite liknande grejer på min bil. Så nu har vi i alla fall fyllt stötdämparna. Och det är ju 12 tum slaglängd på de här. Så det är väl 300 mm. Som den står nu så kan den väl fjädra ut ungefär en dess till. Sen är de väl ganska så medgörliga. Så det är bra när man ska köra över stock och sten. Nu fyller vi gas i stötdämparna och det finns ju inga fjädrar på de här. Utan man använder kvävgas istället. Så då är det typ tryck på 30 bar eller någonting så håller den upp bilen. Då blir den väldigt mjuk och bra. Nu börjar man ju se hur det ska bli. Ja, verkligen. Den ser helt sjuk ut. Att jag har lagt ner så mycket tid och pengar och så ser det ut så här. Den här höjden är ju bara för att se hur hög den kunde bli. Det är ju bara lite på skoj. Nu ska vi sänka ner den så som den ska vara. Men vad är nästa steg i det här projektet då? Mycket kapa rör och bocka rör och svetsa.
Och sen mot slutet så är det ju en massa finlir med elsystem och bygga motor, lackering och sånt. Och det är mycket jobb kvar. Då blir jag för att önska dig lycka till. Ja, tack så mycket. Hörni, det var allt för den här gången. Laga Challenge-tävlingen dock fortsätter. Omgång 3 kommer publiceras innan påsken, så vi får väl se om alla hinner klart. Vi får önska dem lycka till och så syns vi framöver. Hej på er!